egentligen? Nu tittar vi framåt. Nu får ni väva ihop alla de här frågorna vi har pratat om. Vad går det att göra nu för att vi ska kunna driva fram det framtida hållbara köttkonsumtionen? Vi kan ju naturligtvis, som jag har sagt, visa mer öppenhet. Det är ju att vara tillgänglig. Men det är ju svårt så att säga som enskild liten att påverka så. Men som lantbrukare så kan vi ju, som vi sa, jobba med att sänka kostnader för det. För att välja ett bra kött. Det är ju något som jag har jobbat med under mina 10 år, effektivisera produktionen. Det finns en del i det för att kunna erbjuda billigare varor som trots att det är bättre kvalitet. Det kan ju vi göra. Tillsammans med bönderna driva fram ett bättre kött och driva kommunikationen kring ett bättre kött på ett vettigt sätt framöver. Vi har börjat och vi vill gärna fortsätta med det. Och det skulle jag vilja komplettera med. För mitt arbete så krävs långsiktiga regelverk. Nej, men dels så kan jag ju som är ute i debatten försöka föra en nyanserad diskussion kring debatten. För det blir lite grann så antingen kött i gött-sidan eller kött i ondska-sidan. Och sen så blir det inte riktigt någon konstruktiv politisk diskussion kring men hur ska vi konsumera i framtiden. Så där kan jag ju bidra till att försöka vara en nyanserad röst. Men sen så såklart också regelverk. Nu kommer det vara en ny jordbruksperiod efter 2021 och det kommer framarbetas nu. Och där är det viktigt att vi har den hållbara köttet med oss i åtanke när vi sätter vårt regelverk. Men också som du säger, inte gå in och krångla till det för mycket. Så att, men det, hela den redan med grejerna ska inte gå upp. Tror du makten är sådär aldrig? Ja, vad kan man göra? Man kan ju ta sitt ansvar. Och sen, för det är en diskussion, eller som det har varit ganska länge. Nu är vi på med de här matsamtalen och pratat. Det är det som är det viktiga också, att man börjar snacka med varandra. Alltså över gränserna, precis den här konstellationen som sitter här idag. Vad kan vi tillsammans göra? Vad kan vi göra? Ja, men vi tänkte göra det här. Bra, ni är ett stort företag. Så även om ni gör det där lilla så är det skitmycket bättre. Alltså framåt. Och skicka en signal åt det hållet. Ja, vad kan jag göra i min roll då som journalist? Att jag vill fortsätta med den här typen av, precis som du säger, den här typen av samtal. Jag tror också det. Jag tror liksom på folkbildning på olika sätt och vis. Och försöka liksom, ja, påverka debatten åt det håll som jag då tycker är viktigt. Sen som konsument, för det gör jag ju också då, så har jag redan börjat på något sätt att försöka att köpa mitt kött av folk som jag faktiskt på något vis känner. Jag tror på det. Relationsmat brukar ju kallas för liksom. Och jag tror på det. Vi måste komma närmare. Vi konsumenter måste komma närmare er bönder till exempel. Och jag är även nybliven koägare då till 5 stycken kor. Så jag håller på att dra mitt strå lite grann till stacken tycker jag. Deras främsta uppgift är att renovera strandängar. Men de kommer ju att bli kött en dag också. Du ska få till en förändring. En snabbare förändring. Så tror jag också att det behövs någon som är ambassadör för maten. Och jag tänker mest otroligt på kockar. Vi vet att kockar har en otroligt hög status också. Kan vi få en kombination mellan kock och lantbrukare också? Så vi ser nästan hela värdekedjan och visar på hur man kan laga till en god måltid med en liten bit då. Kött till exempel och andra ingredienser. Ja, jag måste säga att jag blir ju stärkt i min övertygelse om att vi från handelns sida måste närma oss bönderna mycket, mycket mer och jobba mycket mer tillsammans med er. Och vara då transparenta. Jag tror, om vi tittar framtidsstudier så ser man att konsumenterna har en ökad efterfrågan på just transparens. Om alla livsmedel, inte bara kött, utan om alla livsmedel. De vill veta exakt. Man ska inte vara rädd för storskalighet. Det går att göra väldigt mycket bra med storskalighet. Både för de som arbetar med och för djuren. Där kan vi utveckla ännu mer. Men väldigt långt har man kommit redan idag med. Tack. Min tanke från det här är ju, vad glad jag är att det finns en mötesplats där vi pratar om liksom, hur får vi bättre kött. Inte är vi för eller mot kött. Och att jag hoppas att det är liksom starten på en förändrad diskussion, att vi alla i olika konstellationer fortsätter den här diskussionen på alla plattformar. Tack. Andrén, som får bara avsluta sen. Ja,
Jag tycker att vi måste fortsätta att prata om vad vi menar med ett hållbart kött också. Därför att det finns egentligen ingen definition på det här med hållbarhet. Jag menar, ekonomin som du säger, ja, den spelar roll. Vilken roll ska den ha i hållbarheten egentligen? Och utifrån det måste vi våga fatta lite modiga beslut. Va? Vi kan inte överlåta det här till konsumenterna. Liksom. Vi har alla ett ansvar att ta. Martin? Ja. Nej, det är ju kul. Jag tycker det är hoppfull framåt. Men just det där, tala. Och sen, men också så att tala är en sak. Det kan man göra. Man måste sluta med det. Eller liksom, just do it. Alltså så här Nike-grej. Man måste göra det också. För att det är rätt att sitta och tycka och så. Men okej, men hur... Även om det är en liten grej framåt så bara, men fan, gör det då. Så här, åk till produktionen av köttbullarna. Eller liksom, samma som jag själv är. Så det blir en, att man handlar på det. Patrik? Jag skulle gärna vilja säga att vi är ju, alltså det har kommit fram här, vi tycker att vi är duktiga i Sverige och det är vi också. Men vi har ju mycket att göra framöver. Vi har konsumenternas förväntningar på oss och även kundernas förväntningar för i vårt fall gentemot ICA då kanske till exempel. Att det behövs. Vi behöver se över ytterligare vad som kan göras på gårdsnivå, hur vi kan få ner utsläppen. Anled nämnde det precis i början med till exempel fossilfritt lantbruk till exempel. Få ner den produktionen, kanske mer eldrift där. Grön el på lantbruksnivå också, vilket många har, tänker jag. Sen återigen handlar om transparensen och så vill jag återigen slå ett slag just för naturbeteskött. Och nu talar vi inte om lamm idag, men det finns ju möjlighet för lamm också att utveckla sig. Jag menar, på krogen är ju, åtminstone när det finns lamm på krogen så är det som man köper. Varför gör vi gör inte det så mycket hemma? Så hur kan vi utveckla lammproduktion i Sverige också? Tack för ett fint samtal. Och ni som har tittat på det här, fortsätt prata om mat. Mat är en av nycklarna för en hållbar utveckling. Och prata gärna om hållbar köttproduktion. Ha synpunkter. Engagera er, för maten är viktig. Vi kommer fortsätta prata. Vi återkommer. Tack för idag.